Hej allihopa, välkomna till mitt kök. Jag ska prata lite grann om oxidationer. Oxidationerna som pågår överallt runt omkring oss och som påverkar mitt liv och ditt liv. Och jag tänkte kalla det här för oxidationer i mitt liv. Och det handlar om ganska mycket saker. Med DNA, med alla mina organismer, rökning, mediciner, luftföroreningar, UV-strålning och så vidare. Ni har sett filmen från dragskåpet där jag lyckades få eld på kaliumpermanganat och glycerol. Och det var helt enkelt det att kaliumpermanganat är ett sånt där ämne som är oxiderande. Det betyder att det hemskt gärna tar elektroner. Och glycerol har tre stycken OH-grupper som kan lämna ifrån sig elektroner. Och när de här lämnar ifrån sig elektroner till kaliumpermanganaten, då blir det så varmt. Därför att elektroner som rör på sig, det är ju energi det. Så det blir så varmt i det här så att glycerolen som ett lösningsmedel börjar brinna. Och det var det ni såg. Det här är alltså ett oxiderande ämne som man då markerar och märker på det här sättet. Vilket gör att man ska vara försiktig med det här. För de kan alltså självantända. Och det kan hända hemma också. Det kan hända hemma hos mig. Om jag till exempel här vid min bänkskiva, om jag ska olja in den med linolja, så tar jag en trasa med linolja på och så oljar jag in min bänkskiva här. När jag är klar så är den här trasan indränkt med linolja. Och då kan linoljan reagera med syret i luften. Syreatomerna tar elektroner och det blir så varmt så den här trasan börjar brinna. Då måste jag vara väldigt försiktig. Blöta upp den, lägga ner den i en plastpåse så inte luften kommer åt och helst kasta ut den utomhus. Eller helst, jag måste nästan göra det om jag inte vill att huset ska brinna ner. För det har hänt flera gånger. Till exempel har det hänt i kyrkor flera gånger när man oljar in de gamla fina trägolven med linolja. Och så rinner det ner linolja mellan springorna på golvplankorna. Ner i sågspånet som ligger som isolering där under. På natten efter det hantverkarna varit där och jobbat så börjar det brinna i sågspånet helt av sig själv och hela kyrkan brinner ner. Eller som på bilden här där gamla eller fina träbåtar som man har oljat in med linolja och så har man någon trasa liggande som självantänder och så brinner alla båtar upp. Var försiktig med linolja, inte och leka med. Det kan börja brinna. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om varför spikar rostar. Men inte diskbänken. Man tycker att C-vitamin är bra att äta. Varför äpplen blir bruna. Varför måste vi andas? Varför rostar en aluminiumburk? Och batterier. Var kommer strömmen ifrån? Allt det är oxidation. Och jag tänkte, vi ska börja med det hälsosamma. När ni har en massa reaktioner i er kropp så sker det ena och det andra samtidigt och det kan gå väldigt fort ibland och då blir det lite fel och då kan det bildas någonting som kallas för fria radikaler. Det kan vara helt enkelt en atom som inte har några parade elektroner. Och de här fria radikalerna. Det kan till exempel vara en syreatom. Ni vet, en syreatom har bara sex valenselektroner. Den vill ju ha åtta. Och då kan den här syreatomen åka runt i er kropp och leta efter något ställe där den kan få en extra elektron eller två extra elektroner vill den ha. Och då träffar den på en DNA-molekyl så kan den ta en elektron där. Och då blir det fel i DNA och det är vad vi kallar för en mutation. Kan man få cancer eller någonting annat farligt. Eller den kan hitta ett viktigt protein eller enzym som den tar elektroner ifrån. Och då fungerar inte de reaktionerna i kroppen och då blir man sjuk. Så de här fria radikalerna som åker runt och tar elektroner kallas att man oxiderar.
När de åker runt och oxiderar er kropp så vill ni motverka det. Och det är då de här finesserna kommer in. Att ni ska äta antioxidanter. Det är ett ämne som har en massa elektroner i sig och kan träffa på den här fria radikalen och frivilligt lämna ifrån sig sina elektroner så att den fria radikalen blir oskadliggjord. För då behöver den ju inte ta några andra elektroner. De här antioxidanterna, de har alltså någonstans där det är väldigt mycket elektroner. Och det är ofta dubbelbindningar. Kolatom med dubbelbindning emellan är ju rätt mycket elektroner där. Det finessen med det här är att när två kolatomer ligger med en dubbelbindning däremellan så blir avståndet precis så stort som våglängden hos ljus. Och när ljuset kommer och träffar de här färgade sakerna, för de är ju färgade, då bryts ljuset och då ser den röd ut eller gul eller någonting. För att avståndet i den där dubbelbindningen blir precis lika stor som våglängden hos ljus. Vilket innebär att antioxidanter ofta har en färgglad färg. Och det är ju vackert och kul. Ni ska alltså äta färgglada saker. Det är därför era föräldrar har berättat för er. Ni ska äta grönsakerna. Tomat har en antioxidant som heter lykopen. Morot har en antioxidant som heter beta-karoten. Till exempel C-vitamin är också en antioxidant. Alla de här sakerna kan man då äta för att motverka oxidation av kroppen. Ja, ni ska äta grönsaker. Men tänk inte så här att ni ska ta den godaste grönsaken. När ni går och äter lunch idag här nu. Ta lite av varje. Det handlar om att äta många olika antioxidanter. Det är då de fungerar. Helst ska ni äta 20 olika grönsaker varje dag. Färgade grönsaker. Spik vet ni rostar. Jag gjorde ett litet spikförsök här. Jag har några spikar som jag har lagt i vatten. Och jag har kan då se att den rostar. Det blir brunt här i. Och det är helt enkelt det att spiken lämnar ifrån sig elektroner till syret som finns i vattnet. Inte syret i H2O utan syrgas löst i vattnet. Och den syreatomen tar elektroner från spiken och då blir det järnoxid. Det kallar ni att spiken rostar. Och det går fortare, en elektron som flyttar på sig. Det är ju helt enkelt elektrisk ström. Och därför så rostar det här mycket mer. Om jag saltar vattnet, då blir det väldigt mycket rost. Därför att saltvatten leder ström mycket bättre. Så när det kommer salt på cykeln, då rostar cykeln mycket fortare än om det inte kommer salt på cykeln. Så tänk på det på vintern. Skölj av cykeln så rostar den inte. Jag kan också motverka det genom att koka vattnet. För om jag kokar vattnet, då försvinner allt löst syre i vattnet. Och då rostar inte spiken. För då finns det inget löst syre som kan göra så spiken rostar. Eller så kan jag göra så att jag sätter lite zink på spiken. Då kommer zinket hellre att lämna ifrån sig elektroner än vad järnet gör. Jag säger att zinken är oädlare. En offeranod kan man säga också. Och då är spiken som är försinkad blir då skyddad mot oxidation eller rost. Jag kan olja in saker för att skydda det mot syre. Jag kan ha försinkning. Och jag kan se till på många olika sätt att inte syre eller vatten eller salt kommer åt. Genom att måla till exempel järnsaker skyddar ju dem. Se upp med saltet hörni. Okej, då har vi pratat om varför järn rostar. Vi har pratat om varför C-vitamin är bra. Varför rostar då inte diskbänken? Jo, därför att i järnet i diskbänken finns det en massa kromatomer. Och när kromatomerna oxideras, träffar på syre, då bildas det kromoxid.
Och kromoxid är jättehårt. På diskbänken bildas alltså en mikroskopisk tunn hinna med kromoxid som är jättehård och skyddar järnet under. Och då kan inte järnet rosta, för det finns ju ett skydd ovanför. Men om man repar den där hinnan då, ja, då är det nya kromatomer under som blixtsnabbt oxiderar till en ny hinna med kromoxid som fortsätter att skydda. Så tack vare att hela järnbiten är full av kromatomer lite här och var, så kommer den alltid att fungera. Här är ett äpple. Om jag skär i det här äpplet så här, då vet ju ni att ganska snart så kommer det här äpplet att bli brunt. Varför det? Jo, därför att syret i luften kommer åt äpplet. Och i äpplet så finns det ämnen som man kallar för fenoler. Och de där fenolerna reagerar med syret. Hjälp av ett enzym som gör att det går fort. Som heter fenoloxidas. Alltså oxiderar fenolet. Och då blir det här bruna färgämnet. Och hur ska man göra för att inte äpplet ska bli brunt då? Ja, jag kan förstöra enzymerna genom att koka äpplet. Eller så kan jag ha på en antioxidant, C-vitamin. Eller C-vitamin finns ju i citron. Jag kan ha på citron på fruktsalladen, då blir inte äpplet brunt. Det är därför C-vitamin och citron fungerar mot frukter som blir gamla. Eller det enklaste sättet är helt enkelt att äta upp äpplet. Då blir det inte brunt. Men då kommer äpplet in i mig. Och det äpplet finns en massa socker. Och det där sockret måste jag förbränna till energi. Och då behöver jag andas syre. När jag andas in syre så oxiderar jag sockret i äpplet. Och då blir det koldioxid i vatten. Jag måste alltså andas syre för att kunna tillgodogöra mig energin i maten. För att oxidera maten. Om jag glömmer bort att andas, ja, då går det inget bra. Då tar vi fram Coca-Cola-burken här. Den är gjord av aluminium. Den rostar ju inte. Varför det? Om jag slänger den här i naturen, så kommer den att ligga där år efter år efter år utan att rosta. Och det är faktiskt också så att aluminium oxideras väldigt, väldigt snabbt. Men då bildas det aluminiumoxid på ytan. Det är jättehårt också. Så att aluminiumoxiden som ligger längst ut här, den skyddar aluminiumen under så att den inte kan rosta. Så den skyddar sig själv kan man säga. Och därför så förstörs inte en aluminiumburk. Och det är så otroligt hårt där här ytan, så att man kan till och med bygga flygplan av aluminium. De kommer inte att rosta. Då finns det alltså ämnen som lätt oxideras och andra ämnen som inte oxideras så lätt. En del ämnen lämnar ifrån sig elektroner, de oxideras. Och en del ämnen tar gärna elektroner. De oxideras inte, de är ädla. Då kan man ha två olika metaller tillsammans. Och då får man ett batteri. Ena sidan lämnar ifrån sig elektroner, ja då blir det minus. Andra sidan så tar det elektroner, och då blir det plus. Och då går det en ström däremellan, och då är batteriet laddat. Så elektronerna kommer alltså från den oädla metallen som oxideras. Och då har vi tagit upp här att en ädel metall väldigt gärna håller i sina elektroner. Det är väldigt svårt att ta elektroner från guld. Det är alltså den ädlaste metallen, guld. Eller platina. Det är lite, de är ungefär lika ädla. Silver är ganska ädelt också. Koppar är relativt ädelt. Medan zink och magnesium är väldigt oädelt.
Då måste man tänka på det. Sätt aldrig ihop två stycken olika metaller. För då kommer den ädla metallen att suga och dra i alla elektroner. Medan den oädla kommer att lämna ifrån sig sina elektroner. Och då blir det ett litet batteri. Och så går det en ström och så oxideras den oädla metallen. Om man till exempel spikar fast ett plåttak. Om plåten är av koppar och spiken är av järn, då kommer järnspiken att rosta jättesnabbt. Och så lossnar plåttaket. Om man istället har ett järntak och spikar med en kopparspik, ja, då kommer järnet runt kopparspiken att rosta bort. Och så flyger plåten bort i alla fall. Så har man ett järntak måste man spika med järnspik. Har man ett koppartak så måste man spika med kopparspik. Det är viktigt att tänka på. Annars går det inget bra. Okej, vad har vi lärt oss här nu då? Jo, ni ska äta röda, gröna, gula, blåa saker. För de skyddar er kropp mot att oxideras. Och det kallar vi antioxidanter. Batterier. Har ni en oädel metall som lämnar ifrån sig elektronerna. Och en ädel som tar elektronerna. Aluminiumburkar rostar inte. Därför att aluminium skyddar sig själv. Och linoljetrasan kan själv antända och elda upp alltihopa. Det var det jag tänkte berätta för er. Så tack och hej!